Men vi kan väl börja lite kort då. 66 avlidna. Har vi något uppdaterat IVA-läge förstås? Ja, vi hade 75 stycken på rapporteringen i morse. Vi har varit inne och tittat nu och det har ökat ett antal nu under dagen också. Så sist jag tittade var 78 i regionen. Men då hade inte alla verksamheter. Vi träffade sjukhusledningen i lördags för ett förutsättningslöst samtal och lyssnade lite hur Scania skulle kunna stötta i den situation vi befinner oss i nu då. Och utifrån det resonemanget som vi har så är ju svensk sjukvård världsledande vad gäller att vårda patienter. Medan Scania är världsledande inom inköp, transport och logistiklösningar. Och då känns det ganska naturligt att vi hittar ett samarbete för ett större samhällssyfte i den situation vi befinner oss i nu då. Vi gör det här för att skaffa sjukvårdsmaterial och skyddsutrustning till våra medarbetare på Karolinska och i vården i Stockholmsregionen. Det saknas skyddsmaterial. Det finns inte tillräckligt med skyddsmaterial som vi ser det nu, så då skapar vi ett initiativ där vi kraftsamlar vårdens alla aktörer tillsammans för att försöka hitta skyddsmaterial så vi kan skydda våra medarbetare. Och vi har fått hjälp i det här från Scania. Det kommer räcka i 12 dagar, ja. Och sen så vill vi ha in med de planerade leveranserna vi har, så kommer det räcka i 14 dagar. Ja, men det jag tycker sticker ut i det här arbetet som vi gör här på Karolinska är väl två saker. Det första är att jag tycker att det är intressant att se att de arbetssätt och de metoder och processer som vi har på Scania också är fullt applicerbara i den här typen av miljö, vilket är roligt att se. Men det som framförallt sticker ut, så som gör mig extra stolt såklart som Scania medarbetare, är ju det totala engagemanget och uppslutningen i vår organisation som jag känner från alla medarbetare. Otroligt många som hör av sig och vill hjälpa till och supporta och fråga om det är någonting man kan göra. Så jag blir alldeles varm i hela mitt Scania hjärta av det här engagemanget. Och snabb fråga då, bara den här raden som tillkommit med mössor och sånt. Är det också någonting den här veckan då, så är jag omdirigerad till att hjälpa till här på inköp av visir i första hand. Eventuellt skyddsglasögon också. Att ta steget att gå in i ett sjukhus kan ju vara konstigt. Men samhällsnyttan överväger faktiskt de funderingarna, tycker jag. Så att jag gör det här och hoppas att jag ska kunna bidra helt enkelt. Ja. Just nu så jobbar jag i team som jobbar med brister på handsprit och ytdesinfektion. Jätteroligt är det. Jag har engagerat stora delar av Scania i det här. Det vi kommer göra är att vi har brist på flaskor, eller fyllda flaskor. Så det vi kommer göra är att fylla flaskorna nu på Scania under nästa vecka. Så vi kommer köpa en bulk av de här vätskorna och sen så kommer vi sköta hela fyllningsprocessen på Scania. Och sen leverera ut till sjukhusen. Så det känns jätteroligt. Jag vet inte om vi kan fånga det på den där tavlen eller om det är något. Med hjälp av Scania och hela den här logistik, fantastiska globala inköpsdelen, logistikdelen, analysdelen som kommer från Scania och deras kompetens, gör ju vi det här tillsammans. Vi har kompetens från de olika sjukhusen, inköpsceller. Men sen har vi inköpare som Scania till exempel. De vill att jag snart ska godkänna en beställning på 50 000 visir från en fabrik i Danmark. Vi har köpt in, jag vet inte hur många tusen liter med handsprit och ytdesinfektion också som vi saknar här. Också med Scanias försorg och i samarbete med små cellerna. Så att vi har skapat enormt mycket på några få dagar och vi har precis bara börjat.